Alltså han HS-ar mig i ryggen, alltså. Alltså hur ska jag... Såg du på hela hjälmen eller? Nej, 111 var kvar. Ja, jag måste HS-a det där. Jag har ingen healing. Ja. De måste komma mot oss. Ja, de kommer nu, kommer nu, två stycken. Tre. Ja, tre. Freddy, är du redo? Två knockade. En bakom trädet. Här. Döda, alla tre. Ja, jag springer och lootar dem här. Jag springer över här nu då. Jag ska också loota dem, jag ska bara...